Alla hånden får du ställa dig där vid fjädrarna. Ja, det är klart. Så det inte står i vägen. Jag ser lite glad. Ja, vi har landat kvar. Jag har hört. Vad syns det på blåkullan? Och det står där för att vi får det kort där. Nej. Och så mitt i det är vi de där fjädrarna, så ska vi ta kort på er.
Ja,
kan vara med på kort nu. Han är lite... Du ska se in och packa på dig. Det är Du fick ju kort eller? Hur många ska jag ta till? Fyra. Om vi ställer i de där fjädrarna sen. Kom mellan. Här då, kan ni stå här? Ja, jag går och hämtar en sån där. Han är lite kortare. Sådär. Så får ni titta. Perfekt! Ja, kolla upp den. Så här. Ja, det var här. Oj, Elva, vad blir det där? Ska vi gå ut här? Ja, men de äter ju inte godiset, de vill bara ha glassar. Ja, men det är det. En till. Hej! Hallå! Har du skrivit också? Har du målat den? Gud, som är det finaste berget. Får vi ta kort på er? Nej, på samma. På my kanske? Ja, my. Och så får ni titta på den postkörningen. Jag vill inte vara med. Nej, men my är jag. Så här fattas mitt. Tappar den inte för då får du sånt. Tack så mycket. Hej, hej. Oj, vad snäll. Får vi ta kort på dig då? Ja, snäll andra. Vad fina ni är. Tack så mycket. Hej.
Jordgubbsglass. Vad köpte?